på Disney Channel. Magikerna på Waverly Place tar över din TV. Jag tror folk kommer tala om det här ett bra tag framöver. Det blir massor av magi, förödelse och rackartyg. Snyggt! Trollformler. Hej mamma, hej pappa. Överraskningar och magisk kul från trollkarseleverna. Pratar du om mig? Ni kan se mer magi på Waverly Place på Disney Channel eller gå in på disneychannel.se och få reda på mer.